Allihopa, Joel här. Snart ska jag gå till konferenstältet och gå på nattmötet. Som idag har nattvard. Så idag är det nattmöte med nattvard. Så det ska bli jätteroligt. Så till er som inte vet det och ni som inte är här på bönekonferensen. Så är det ju nattvard där ikväll. Men till er som är här på konferensen denna veckan, ni vet ju att det är nattvard. Så det ska bli jätteroligt. Så ni får ha det så en riktigt bra kväll. Hej då!